Hej, jag heter Albin Syrsten och jag var provledare. Joa Wesselensen, jag var foto. Linnea Gelland, skripta och klipp. Jag heter Daniel Engstrand och jag var regissör. Och jag heter Melika Olsson och var ljud. Ja, det här var en av de svåraste produktionerna jag någonsin varit med om. Även om det har varit en väldigt svår produktion, liksom det är väldigt mycket som har hänt. Så jag är ändå glad. Jag har lärt mig mycket om mig själv. Och att äntligen få ha den, alltså tycka att det är så jävla skönt att bara sitta och göra ingenting. För hela november månad har jag bara haft en ledig dag som jag inte jobbade på den här filmen. Och det var i måndags och då hade jag skola till 15.30 i alla fall. Men nu får Daniel här. Linnea. Okej, då gör vi så. Ja, jag har då varit både skripta och klippare. Två ganska så tunga roller tycker jag själv, åtminstone. Och har främst upptäckt i den här produktionen också att de är så pass ansvarstyngda. Som skripta så har jag behövt ha hemskt mycket koll, vilket jag inte har haft hela tiden, tyvärr. Den här filmen handlar om tidsresor. Och när det gäller att hålla koll på så att det stämmer mellan olika tidslinjer och hur kläder ser ut och hur skådespelare ser ut och hur folks skägg ser ut och allt annat möjligt och omöjligt, det är svårt kan jag säga. Den första grovklippningen jag gjorde av filmen, den var 25 minuter lång. Och filmerna ska ju som sagt vara 15 minuter max. Så det tog ett tag innan jag hade lyckats klippa ner den. Men nu för tiden är den 14.50. Precis. Så jag tycker att jag lyckades någorlunda i alla fall. Ja, det var inte lätt. Men det har varit väldigt lärorikt. Och jag har då varit regissör. Och jag måste säga att jag är väldigt stolt över det här teamet ändå. För att även fast en fotograf fallit iväg och våra extremt stora problem som vi har haft hela tiden och att vi i princip planerat nästa dag, dagen innan på en så pass komplicerad film med massa tidsresor och sånt, så tycker jag att vi har klarat av det väldigt bra med tanke på under the circumstances som man säger i Amerikat. Tack. Tack för att du lämnade Kenya och vännerna och jobbet och allting för att flytta hit med mig. Det betyder verkligen jättemycket. Jag älskar dig för det. Och jag älskar dig.
jobbet, alla vänner, allting för att flytta hit med mig. Och jag älskar dig. Jag kommer. Sam. Känner jag dig? Jag vet att jag älskar Ida. Och jag vet vad du är på väg att göra just nu. Så lyssna på mig. Just nu står en händelseman där ute och pratar med henne. Hon kommer gå härifrån och du kommer aldrig att få se henne igen. Så gå ut och smält till honom. Men hur ska jag... Jag har inte tid att förklara. Om du verkligen vill lyfta dig med henne så gör det som jag har sagt. Gå! Gå! Sam! Vad gör du? Kom, vi går! Nej! Vi går! Nej! Går sa jag, vi Nej, går! Sluta! Är du här nu? Var har du varit? Vad menar du? Du har varit borta en hel vecka. Är du sjuk? Du sa att du skulle kolla julen. Men du kanske var med Malin istället. Jag såg din sms med Malin. Sam, jag vet att du ligger med henne. Och bara för att jag inte kan röra benen så betyder det inte att jag inte kan göra sånt också. Men du, vad fan du vill. Jag kan ändå inte lämna lägenheten. Bilolyckan. Sen vi kunde haft en liten treåring springande här. Ida! Vi måste åka nu. Ta det lugnt, jag ska precis ta graviditetstestet. Ja, men ta det sen istället. Vi kan inte komma för sent till begravningen. Fan, går du? Jag kommer om 2 minuter. Om du inte kommer då får du fan mitt hus. Vad fan är det där? Det är din frukost. Min riddare... Vad fan ligger en napp på bordet för? Det kallas. Kalle? Men kommer du inte ihåg att de sosjävlarna har ju... De har tagit honom nu. Tack för att du fixade till mig igår.
Jag behövde det verkligen med all skit som har varit alltid. När var mötet då, min prinsessa? Typ 3 kanske. Jaså, Susanne. Och var är Ida? Kan inte du berätta vad hon har sagt till dig sen olyckan? Det är konfidentiellt. Och det vet du. Du måste ha den nedskrivet någonstans, eller hur? Vi har en mapp på henne. Och på dig. Ja, Lars Berg. Mm. Jo. Jo. I samband med en svår förlossning gick patienten in i en förlossningsdepression. En bilolycka där patientens man var inblandad kan också ha påverkat det hastiga insjuknandet. Patienten lever nu i ett högst destruktivt förhållande. Som försvarsmekanism har patienten tagit sin tillflykt till narkotika. Hon är även offer för regelbunden misshandel från makens sida. Makens tendenser till våldsbeteende framkom första gången tydligt i ett oprovocerat slagsmål på en restaurang. Ida! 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 Hallå! Ida! Ida! Vad är du här? Vem fan är du? Helvete! Ut med dig! Jag sa ut! Vad fan är du dum i? Ut med dig! Vad är det för år? Ut för satan! Fortsätter vara med Sam. Så kunde bli en knarkare. Barnlös, misshandlad av honom. Så gå härifrån. Vad fan säger du? Och fortsätter du vara med honom. Så dödar jag honom.